Score Arabi. Tjenare. Vad f... Jo, men hur läggs man som helst sampe och välkomna ska ni vara till en minut vidare. Idag ska vi göra någonting som jag verkligen aldrig trodde att jag skulle göra i hela mitt liv. Men det slutar med att vi hamnar här ändå. Jag ska gå in på Omegle och snacka med främlingar helt enkelt. Det kommer bli jävligt sjukt. Alltså jag är lite rädd för sina sidor, så jag tycker det är lite läskigt. Men YOLO kallas det. Ja, vi ska gå in här och... Jag kommer också använda den här masken faktiskt. Så jag kommer sitta och snacka med folk med den här masken på. Inte varje gång, men många gånger, okej? Okay? Lämna en like om du tycker jag ser fett nice ut den här, okej? Okay? Bra, tack. Jag ser inte ett skit, jag ser jättelite, hör inte. Alltså det är så jävla varmt i den här masken alltså. Hallå? Bicep, bicep man, bicep. Use your microphone, dude. Hello. Ah, okay. Oh, yeah. Hello. Alltså, vad f... Men... Vet du löket i den här masken, eller? Kan någon jävla komma fram någon gång? Hi, dude. Hi. Men... Varför... Åh, fy fan, vad det... Vad i helvete? Kan någon jävla cam eller vad fan? Hi dude, where is your cam? Cam? Hello? Det är så jävla lökigt här inne, alltså det är så jävla lök. Men... Hi dude. Men... Ingen gillar mig. Alla hatar mig. What the fuck? Hi dude. Hello? Dude. Vad? Hallå? Hi. Hi. Hej, hur står det? Jo. Hallå? Hallå? Va? Nej, det är lungan är det. Jag rullar vidare. Sov gott. Vad fan har inte du cam för? Kan du bara förklara det för mig? Varför använder du ingen webcam? Varför går du in och inte har en webcam? Vad är grejen? Varför har du ingen cam? Jaha. Det där var ju snällt. Vad i helvete? Hallå? Men... Alltså den här skiten sög, jag är helt seriös. Omegle suger. Okej, okay, folk, nu är faktiskt en ny dag jag spelade in den här videon. För igår när jag spelade in Omegle, jag försökte spela in Omegle. Alltså, jag kom aldrig med någon som hade cam. Så det var fett tråkigt, alla bara satt och skrev hela tiden. Och folk skrev inte, så det var bara, de var bara helt svarta liksom. Så vi försöker idag igen helt enkelt. För jag vill ha en Omegle-video. Det är en Omegle-video, fan nice. Så vi försöker idag igen helt enkelt. Och vi testar utan hästmasken. För folk kanske blir lite rädda för den. Men vi får se, vi kanske drar på oss den ändå. Vi får se. Vi ska helt enkelt bara klicka på vidare på en gång. För alltså vi skiter i och skriver någonting här. Så vi bara kör. Vi bara kör. Nej, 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 nej. Hallå. Tjenare mannen. Han har fått en container på handen. Hallå, spelar du CS eller? Nej, gör ni det? Jag tog din mamma igår. Pittad med din maga. Tog din mamma igår. Jag fattar ingen. Hör ni mig nu då? Hör ni mig nu då? Ja, ah, nu över det. Sjung efter då. Åh, hallå där! Sjung för oss! Sjung. Ska jag sjunga? Ska jag sjunga? Ja. Alltså grejen att vad vill ni höra liksom? Vi vill höra någon bra låt. En låt. Som ni är bra på att sjunga. Alltså... Jag får inte dra en rap eller? Shubidandan kommer straight from the gutter. Now got a hollow when you see the freaking dollar, dollar, dollar. Shubidandan straight from the gutter. Now you got a hollow when you see the freaking dollar, dollar, dollar. Känner ni igen den? Alltså, det är ett videoklipp på YouTube. Men spelar ni CS eller? Jag spelar CS. Vad är det för rank?
Jag har inte låst upp ranken, jag suger. Ja, oh. Det gör du. Hur gamla är ni då? Jag är 14. Och jag är killen bredvid 13. Är det här ni hänger på fritiden liksom? Nej. Jo. Det här var typ första gången på några månader. Några månader, fan. Alltså, jag trodde ni var veteraner. Kan man äntligen komma till någon med en cam, då... Hallå där! Nu har vi inte dig igen. Nej, jag är med ute, jag vill inte snacka med liksom. Nu är det vår tur att sjunga lite då. Ja, okej. Okay. Kör på. Jag var inte uppe låt att sjunga, Erik. Jag kan timma eller sånt där. Nej, vi söker upp en låt, sen kommer vi igen. Hejdå. Nej, men vad fan? Det går inte att komma till någon vanlig, så jag förstår inte grejen. Alltså, vad är grejen med den här sidan? Okej. Bajkor Arabi. Senare. Vad? Okej. Okay. Han är svenne. Käfte, han är blatt. Han är som dig. Oh. Det är kul att många kan i alla fall. Alla där mannen. Åh, oh, tjenare boys. Tjenare boys. Ska du sjunga? Vi tänkte att vi skulle sjunga en liten visa för dig. Ja, nice. Men vad fan, det ekar ju igen. Nej, nu får du stå ut med det. Ja. Vi har gitt upp i hörlurar. Är dåligt som... Ja, sjung då. Tycker du vi ska sjunga den här, vad fan heter den? Ja, den här, ja. Min område. Vi sjunger min område, va? Sjungar upp i Israel. Va? Fan, den här grabben är bra. You are very, very good. Inga problem. Det är nice. Spela vidare. Hej, hej. Ciao. Nej. Okej, gott folk. Alltså, jag är faktiskt upp nu. För alltså, ingen har cam. Seriöst, ingen har cam. Alltså, det är typ 2% som har cam. Alltså, det är ingen som har cam. Och när man kommer till någon som har cam, då bara sitter de och fappar eller typ... jag vet inte fan vad de gör. De bara sitter och bara klickar bort den typ. Så det är, man kommer aldrig med något roligt. Alltså, jag vet inte. Jag kanske borde gå in på chattret istället. Men alltså, jag vet inte fan. Alltså, jag vet inte. Vågar man det? I alla fall, det blev en väldigt kort video. Men jag tar den här videon som att liksom... Om ni vill att jag ska göra en ny sån här, fast på chattroulette eller någon annan sida, så skriv i kommentarsfältet och likea videon så ser jag. Så ja, det var nog allt den här videon. Hoppas att det var bra på något sätt. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace!